Hej och välkommen till Sätt Nick, och idag gör vi... Vadå Nicko? Idag så har vi... Går vi på stark igen. Vi har fått en sponsring av Magnus Johansson. Innehållande nugget chili, 7-pot. Ghost Pepper Carolina Reaper. Ghost Pepper Carolina Reaper. Så det är en väldigt stark blandning. Och vad vi ska äta på den är mango. Den är lite för mogen faktiskt, men det kommer fungera då. Allt vi kommer göra, doppa mangon i chilien och se om vi kan äta det helt enkelt. Så, vi kör igång. Som sagt, lite för mogen, det skulle vara lite mer omogen, men... Det är bara... Ja, sen bara smaka. Jävla. Och skratt andra stackar jag. Men det här var ju gott det här. Det här är samma som vi gjorde där vi började med salsa och glass. Och jag minns inte att det var så här, eller var så här starkt då också, ja. I salsa. Jag kommer få ont i magen sen. Säg, påminn mig inte. Jag var inte för soligt. Jag äter inte skalet, det är det. Dra åt helvete. Jag börjar bli härdad. Va? Ja, man blir lite härdad. Du missade det. Ja. Vad säger du? Känns det här en vanlig Reaper, eller? Nej. Nej. Men det är starkt. Ja, det är starkt. Ändå blir kylen mer smart. Ja, det kanske gör. Hur bra det. Jag gjorde det lite grann. Ja, men jag tätt igår det varmt i Luleå, så vi svettade sedan innan. Och med det här plus värmen. Nu skulle du inte göra en start. Vi dömmar som dricker vatten, ska man ju inte göra, det blir bara värre. Det blir bara värre sen. Ja. Ja, men... Styrka 1-5. 4,5. Exakt vad jag tänkte också. Så... Tack Magnus för chilin. Vi ångrar nästan att pröva det här. Men...
en annan tumme upp så ställs en